Jajamän! Leksands IF är åter i SHL och jävlar vad roligt vi har haft, va? Experter, ja precis alla sa, ligan är stängd, det är kört att gå upp, men jävlar. Vilka var det som gick upp då? Jajamän, var det inte Leksands IF och Oskarshamn? Jajamän, det fanns inga miljoner i världen som kunde stoppa detta, va? Med mycket vilja! Och väldigt mycket ytspänning. Jajamän, med ytspänning ska jag fira denna SHL-plats. Jajamän, så är det. Men jag hoppas att nästa gång vi ses i den här garderoben, Leksingar, då hoppas jag verkligen inte att det är något kvar neråt. För då vill jag ha ett SM-slutspel! Då öppnar vi garderoben igen och då jävlar kan jag säga, då blir det ytspänning. Vi kör en liten ytspänning här. Tack alla Leksingar som har skickat in era videos, era filmer från krogar, från tv-rum, när målet från den fantastiska berg med ett jävla dragskott, eller vad fan det var, men ingick den och vi är i SHL. Tack för alla filmer, alla filmer kan inte visas här i garderoben, men en del kommer visas alldeles strax. Och Leksand, det var så vackert att se. Tobbe, vad som än händer längs livets allé, står en blåvit armé. Nu jävlar. Nu kör vi, Leksingar. Kom igen nu! Mot SHL! Kämpar gång på gång.